Hejsan alla glada och välkomna tillbaka till The Sims Queenies lilla YouTube-kanal och del 10 av Plant Sim-scenario. Här har Märta blivit utbjuden till kryddfestivalen utav en av sina väninnor. Och här vet jag att man kan skörda massa växter, koplantebär bland annat. Och det är ju så att man ska ju skörda från en perfekt planta. Och alla de här är perfekta. Men i alla fall så blir scenariot inte avklarat. Sen så förstod jag efter mycket om och men att det som är viktigt för våran Märta att göra är att använda de här gyllene äggen som hon har fått och samlat på sig. För att när man gör en smörgås med ägg. Man har stekt ägg på en macka helt enkelt. Så får man, det blir något magiskt som händer. Man får en gyllene aura, pulserande aura omkring sig. Som man sänder till växterna. Som då går från excellent kvalitet till perfekt kvalitet. Bakvänt för mig faktiskt. För jag tycker att excellent kvalitet är det som kommer sist. Perfekt och sen excellent kvalitet. Men. Här är det i alla fall så. Så nu är vi på kryddfestivalen och testar på lite olika kryddstärka maträtter. Och vi umgås med lite personer. Men du är rätt så utpumpad, Märta. Du är riktigt trött faktiskt. Så du sitter liksom på en annan bords, ett annat bord bredvid din kompis. Och nu går du och lägger dig på en av parkbänkarna och sover i regnet. Men du gillar ju fukt så det gör kanske inget. Och här står de här roliga bubbelmaskinerna. De har vi aldrig provat förut. Hur funkar de? Det fanns ju ingen annan som man kunde sitta och bubbla med. Så kanske du kan prova en annan maträtt. Kan man klicka på den här på något vänster? Ja, nu kommer det någon annan tjej och sätter sig här. Nähä, är det något fel? Sitter Märta kanske på din plats? Ja, nu kommer det i alla fall flera stycken och sätter sig. Vi får se om man kan blåsa några bubblor då. Är det någonstans som vi ska trycka eller? Nej, kolla! Nu blåste de bubblor. Det såg ju roligt ut. Ja, du är i alla fall trött fortfarande. Så du kanske snart behöver återvända hem. Så du får sova lite. Men jag kan ju säga att när jag kom på att man skulle använda de här gyllene äggen som vi har fått ifrån våran gyllene höna de senaste 2-3 avsnitterna. Till att baka den här maträtten, eller tillaga den här maträtten, baka gjorde vi inte. Så blev jag ju lite irriterad. Ungefär som Märta såg ut just nu och blåste eld genom munnen. Då hade jag kunnat avsluta det här scenariot för länge, länge sedan. Om jag hade förstått att jag skulle tillaga det där gyllene äggen. Och så får den här gyllene pulserande auran runt mig och sen bara förvandla mina växter till perfekt. Ja, men man var kanske ändå nödvändigt att få dem upp till excellent nivå först. Jag vet inte. Men det gick i alla fall fasligt lätt när man väl hade gjort ett sånt där ägg. Och när man har gjort dem till perfekt så måste man ju sen samtidigt då vänta på att det ska finnas en frukt som man ska skörda ifrån dem. Och här ser ni så letar vi efter vad vi ska gödsla med för någonting. Vi behöver lite mer fisk. För att nu på de här avsnitten så spelar jag en hel del men jag spelar inte in allt. Och klipper inte ihop allt. Inte ens allt av det lilla jag spelar in. För att det blir så fasligt enformigt. Så nu skickar jag iväg Märta och fiska. Jag tror jag bara blir den sista gången som hon kommer att fiska. Att nu får hon upp lite mera fisk som hon kan gödsla med. Och sen når vi den här excellenta nivån.
Och sen kan det vara så att jag lyckades klippa bort när hon tillagade den här gyllene ägget och fick sin pulserande aura. Eller inte klippte bort, utan jag glömde spela in. Men vi kommer i alla fall om en minut, typ, gott folk. Nej, nu tog Fluff! Oj, där står du och fiskar. Och sa inte farväl till Fluff. Ja, nu kom liemannen, för nu hade hönan blivit till åren kommen. Åh, söta, söta Fluff. Och du behövde få upp din vattennivå. Och så behöver du vila lite. Och här har vi nu plantan. Som vi nu utvecklar. Och nu har den då alltså en perfekt, alltså en excellent nivå, om inte jag minns fel. Så nu kommer ni, efter att hon har ramlat här och jag har klippt lite. Ser ni, för nu har det blivit nästa dag, det har torkat upp och allt. Och nu går hon för att plocka frukten och scenariot är komplett. Tada, gott folk. Ha det nu riktigt gott. Adjö.